Nu ska ni få vara med om ännu en smörupplevelse. Smör, pasta och salvia, vilken kombination. Ja, smör är lika gott till pasta som olivolja. Jag tycker att det är ännu godare. Till min reduktion som jag använder när jag gör pasta så kör jag alltid schalottenlök, lite vitlök. Tar jag lite av pastavattnet som jag kokar pastan i. Citronsaft. Jag gillar ju syra och mat. Annars tycker jag mat är helt ointressant om det inte finns en liten gnutta syra i. Tänk på när man använder salvia att den tar lätt överhand. Den smakar väldigt, väldigt mycket så man ska inte använda så mycket. Så, nu börjar det kokat ner här själva reduktionen. Då går du i med lite fläskfond. Sen tar du då dagens huvudrollsinnehavare, smöret. Går man i med pastan. Tänk på när ni kokar pasta att man kokar en lite al dente så att den får koka sista stunden i såsen. Så den suger åt sig alla goda smaker. Kan man gå in med salvian då? Tänk på att inte ta för mycket. Tycker jag vi grundsalta lite. Lite svartpeppar också. Smör. Kolla in mer om smör på Arlas hemsida.